Ja, låt oss se här då. Nu ska vi prata om Alvaro Estrella som ska sjunga Baila Baila. Och ännu en av Mendes bakgrundssångare som är tillbaka och ska göra en solo-hit. Det var ju då han gjorde med bröderna Reyendals som gjorde den här gigantiska-låten nu. 2008, de som stod bakom Electric Banana Band. Ja, ni vet vilka jag pratar om, ni som har kollat igenom schlagerhistorien. 2008, it just take a minute. I alla fall, Alvaro Estrella. Oh! Ja, jag har hittat min låt för den här semin. Ja, säger jag bara. Ja, alltså ja för den här låten. Jag blev glad, jag blev dansant, jag blev Ge mig en solig drink på stranden i Spanien och så kör vi en liten låt med den här Baila Baila med Alvaro Estrella. Och ja, du ska till final. För det här skulle vara så upplyftande och så piggt och glatt om vi skickar det här för Sverige. För jag skulle inte ha något emot om vi skickar det här, för det här var bra. Alltså, när Mendes gjorde Everyday för, vad är det, 3 år sedan? Gud vad gammal jag är. 2-3 år sedan så känner jag faktiskt likadant och känner jag att vi skulle skicka den. Och nu känner jag när jag hör den här att det är så rätt med alla tonerna, samba-feelingen, latinamerikanska feelingen. Oh ja, det är en trallvänlig låt, svängig låt. Och Baila Baila, det är en hook. Så att det här kan vara ett av finalbidragen. Oh ja. Folk sa när jag gjorde första klippet att det här var den sämsta semin av alla. Det här måste jag nästan säga, det här är starkast av dem alla. Tycker jag hittills. Ingen av låtarna hittills har gjort så jag bara, Man kanske har lite synpunkter på dem, men man känner sig inte såhär Och det här var ett och jag säger woho! Så att Alvaro Estrella, jag vill skicka det till final.